Jag ringde till Ludde och sa, vad ska jag göra? Jag måste flytta hem. Har du något jobb till mig? Ja, men Lars, du får dra igång själv. Och så blev det. Jag skulle tillbaka till Löttentorp. Jag skulle bli proffstränare igen. Barfota utan strumpor och skor, ska jag vandra med dig ut till sommaren när vinter.